Hej allihop. Välkomna till det här Ljusex-seminariet. Kul att se att så många har kommit hit och är intresserade av det här ämnet, domarrollen. Det är domstolssektionen i Ljusex som har tagit initiativ till det här seminariet. Och vi har som underrubrik vald framtidens domare. Och det är med förhoppningen och ambitionen att det här ska bli en intressant diskussion om som blickar framåt helt enkelt. Hur ska vi ha den här domarrollen? Och att det blir en intressant diskussion, det är jag övertygad om med tanke på den kvalificerade panel som vi har här. Jag heter Mats Persson, jag är ordförande i domstolssektionen. Jag ska inte ta upp någon mer tid här utan jag lämnar direkt till moderatorn Cecilia. Tack så mycket. Välkomna säger jag också då. Jag är polisjournalist och statsvetare så att jag betraktar juristernas spännande värld utifrån så att säga. Och nu kommer domarna in i den pågående och stora diskussionen om professionernas autonomi som har handlat mycket om lärarna och läkarna. Är det så att yrkesprofession har urholkats på något sätt, eller autonomin i alla fall? Och så ska vi prata om hur man gör domaryrket mer attraktivt. Det är färre som söker sig till de här jobben och vad kan man göra åt det? Först ska vi få en presentation av Olof Wilske som för några år sedan disputerade på en avhandling vid Uppsala universitet, juridiska institutionen. Domarrollen, rättsliga regler, yrkeskultur och ideal hette den. Och den ska vi sedan ha som avstamp för den paneldiskussion som vi ska ha med fem toppjurister inom domstolsväsendet. Nämligen Martin Holmgren, Kerstin Skarp, Marie Andersson, Thomas Bull och Ann Ramberg. Och där tror vi att det blir en livlig diskussion. Men först välkommen Olof. Tack så mycket. Hemskt trevligt att få vara här. Jag får tacka för inbjudan. Jag är faktiskt för närvarande verksam vid Juridikum i Uppsala igen efter att ha arbetat några år på riksdagens utredningstjänst. Tjänstledig därifrån, men undervisar och skriver lite grann igen och det är trevligt att vara där. Och under de här åren som har gått sedan jag disputerade så har jag fått vara ute en del och träffa domare på olika håll. I olika utbildningssammanhang mest och sådär. Och då har reaktionerna på det varit lite olika från chefshåll och de som befinner sig på det så kallade golvet här i sammanhanget. Jag nämna någonting om det, men en intressant observation har varit att det är så pass många som gärna kommer fram och i pauser och efteråt och i andra sammanhang och säger att det var bra att du kom hit och säger de här sakerna, för själva vågar vi inte det. Och det tycker jag är lite oroväckande kanske. En poäng som man kanske kan driva hem, om man ska ta en sak från avhandlingen som fortfarande är ganska aktuell, så är det väl ett av resultaten där som går ut på att det är inte pengar som gör att man söker sig till domaryrket, utan det är helt andra drivkrafter som ligger bakom. I huvudsak drivkrafter som man skulle kunna beteckna som ideella om man så vill. Bygger på ett intresse för samhällsfrågor, ett intresse att arbeta för det offentliga och göra något nyttigt. Snarare än att i första hand ta på sig partsrollen eller tjäna pengar eller sådär. Och det tycker jag är viktigt att ha med sig i den här diskussionen kring rekrytering och vad det är som är viktigt när man rekryterar domare. Därför att jag är övertygad om att lönen spelar en ganska liten roll när det gäller rekryteringen av domare. Även om domare givetvis ska ha bra betalt så är inte lönen den avgörande faktorn. En annan huvudpoäng som jag gärna vill framhålla här idag, det är att det som jag kallar för judiciellt oberoende och som vi ibland kallar för olika saker, självständiga domare, självständiga domstolar och så vidare. Det är inte något som kan reduceras enbart till någonting som handlar om den så kallade dömande uppgiften som det ibland påstås från ledningshåll eller från domstolsverkshåll eller sådär. Man väljer ju då att göra en ganska så snäv tolkning av innehållet i det judiciella oberoendet så som det garanteras av regeringsformen. Utan jag menar att det judiciella oberoendet kräver också professionell autonomi för att det ska fyllas med innehåll, att det ska förverkligas och kunna vara stabilt då. Så jag tänkte idag då koncentrera mig på tre huvudpunkter. Dels professionell autonomi, dels det konstitutionella oberoendet helt kort och sen tänkte jag säga några saker om framtiden då, eftersom det är temat för dagen.
Om vi lite ovant för en jurist kanske då börjar med, inte börjar i det konstitutionella utan den här frågan om professionell autonomi, så kan man ju inledningsvis fråga sig vad det är för någonting. Och vad är det som har hänt de senaste decennierna som gör att vi måste prata om detta med professionell autonomi? Ja, många är väl kanske vid det här laget bekanta med begreppet New Public Management som har cirkulerat runt i medier sedan Massey Zaremba skrev sin berömda artikelserie om sjukvården. Det är ju en tendens då i offentlig förvaltning som går ut på att effektivisera på olika sätt, att ursprungligen skapa flexibilitet och decentralisering i den offentliga verksamheten. Men som rätt så snart faktiskt urartade i ytterligare behov av kontroll och återrapportering och sådär. Och man kan väl sammanfatta lite hårdraget den här tendensen New Public Management med slagordet förtroende är bra men kontroll är bättre. Och det tror jag är någonting som många erfar inom offentliga verksamheter av olika slag. Det här med professionell autonomi då, hur är det kopplat och vad lägger vi i det begreppet? Ja, vissa yrkesgrupper har traditionellt sett fått ägna sig åt sina yrkesuppgifter självständigare och friare än andra, ofta i kunskapsintensiva verksamheter då. Man brukar koppla till exempel frihet under ansvar till det här, alltså att man utför sitt arbete i huvudsak efter som man själv vill och efter sitt eget omdöme. Det egna omdömet är för övrigt också en central sak här. Det är inte chefen som bestämmer om du gör ett bra jobb eller inte, utan det gör du och dina kollegor. Det finns också ofta ett mått av, som jag var inne på inledningsvis, engagemang och idealism i valet av yrke. Man väljer inte ett professionellt yrke i första hand för att tjäna pengar. Även om det också kan vara en faktor, så är det inte det som är huvudsaken. Utan det ligger någonting utanför en själv, att man vill göra något nyttigt och sådär ofta. Och så finns det också detta med att man är lojal mot uppgiften i första hand, inte mot organisationen. Det är uppgiften som är det viktiga, inte chefen, hierarkin eller sådär. Och det hänger ju också ihop med att det är kollegorna och i viss mån kanske brukarna som avgör ifall man har gjort ett bra jobb eller inte. Och på vilket sätt kan detta vara då hotat nu då? Ja, det här med New Public Management kom i en lite speciell tappning till domstolsvärlden, kan man säga, kanske i slutet av 1990-talet eller så. Och som vi vet så har vi kanske under de senaste 15 åren eller så fått se en massa organisationsförändringar i domstolsväsendet i form av sammanslagningar av domstolar. Interna organisationsförändringar från rotlar till avdelningar på de flesta håll. En starkare betoning av chefsrollen och av ledning och styrning i allmänhet. Ett ökat fokus på avverkning av mål och produktion. Och även detta med individuell lönesättning då, vars förmenta syfte då är att skapa ökad effektivitet och möjligen också rekryteringsargument. Är då de här tendenserna ett hot mot den professionella autonomin? Ja, det skulle jag vilja säga nästan avseende alla de här förändringarna på olika sätt. När det gäller organisationsförändringarna så skulle jag vilja påstå att det personliga ansvaret blir mindre tydligt när man slår samman domstolar till större enheter. Och det gäller ju alla typer av verksamheter. Och det kan på lite sikt också inverka menligt på det personliga engagemanget för arbetsuppgifter. Någonting som ju är väldigt centralt i den professionella yrkesidentiteten och naturligtvis också som rekryteringsargument. Tycker man inte att det är kul att jobba så gör man inte det. Vi ser en utveckling med större enheter som mer och mer liknar en typ av fabriker där man delar upp momenten i små delar och där man får, som enskild domare får mindre inflytande över helheten. Det tror jag är ett hot mot den professionella autonomin. När det gäller chefskapet, ja, det tycker jag också är ett problem. Därför att den ökade betoningen av styrning och ledning lägger starkt fokus på just styrning och ledning och på linjeorganisationens och hierarkins betydelse och lydnad, faktiskt, för att tala klarspråk. Omtalas inte alls för sällan. Och vi är ganska lydiga i Sverige generellt och domarkåren är tyvärr också en ganska lydig
kår, kan man säga. Och om man i första hand tänker sig som professionell att man ska göra som chefen säger och att chefen bestämmer vad det är man ska göra och vad som är ett bra jobb, ja, då är det ju inte så att man själv eller kollegorna bestämmer det längre. Utan då har man underordnat sig i en organisation istället. Och avsagt sig det professionella ansvaret för verksamheten. Målavverkning då. Hög effektivitet kan väl aldrig vara ett hot mot professionell autonomi? Nej, kanske inte i sig, men på det sätt som det har betonats under det senaste decenniet så skulle jag ändå vilja påstå att det är så. Därför att det är ett budskap som har gått fram från ledningshåll till alla Sveriges domare, så är det att det är en sak som premieras och det är effektivitet. Sen brukar man ofta hänga på begreppet rättssäkerhet i olika officiella dokument också, men jag ser det mest som en dekoration, om man ska vara helt ärlig. Avverkning, målavverkning är det som premieras från ledningshåll och det är också någonting som går att mäta, till skillnad från kvalitet som är svårmätbart. Även om Domstolsverket gärna i det avseendet också gärna tar kontroll över frågan om kvalitet med olika typer av kvalitetsprojekt och liknande. Det behöver man ju egentligen inte eftersom kvaliteten redan granskas i form av den instansorganisation som vi har i domstolsväsendet och genom den professionella kontroll som finns inom domarprofessionen som sådan. Och slutligen då den individuella lönesättningen. Den är, som jag ser det, framförallt ett problem på det sättet att den skapar ett beroende av domstolschefen. Den enskilda domaren är beroende av sin domstolschef. Som på förhoppningsvis goda grunder, men ibland mindre goda grunder, kan sätta den enskilda medarbetarens lön. Och det förstärker det hierarkiska inslaget som inte är önskvärt i den dömande verksamheten. Det skapar också, menar jag, en ganska så skev incitamentstruktur inom domstolsväsendet. Dels med avseende på detta med målavverkning och det som premieras egentligen. Men också att man börjar tänka i termer av hur mycket pengar kan jag tjäna om jag blir domare. Istället för att tänka på vad det är jag kan göra och vad det är som är intressant i uppgiften. Som vi traditionellt har varit det som har dragit till domarbanan och som också visas av min avhandling. Det är ganska intressant att se utvecklingen mellan 1994 och 2003. För 1994 års domarutredning ansåg att individuell lönesättning var en konstitutionell otänkbarhet. Men 10 år senare så gav man i en utredning uttryck för en helt annan uppfattning. En väldigt minimalistisk uppfattning av detta för utrymme för judiciellt oberoende enligt regeringsformen. Så att det hände ganska mycket där mellan 94 och 2003. Får detta då problem för när det gäller den rent konstitutionellt? Ja, menar jag, det gör det eftersom alla de här åtgärderna i organisationshänseende också har kombinerats med en väldigt snäv uppfattning av vad som utgör judiciellt oberoende. Och jag tror att det delvis hänger ihop med dels den svaga åtskillnaden mellan domstolar och förvaltning i Sverige. Det är inte så tydligt vad som skiljer en domare från en vanlig förvaltningstjänsteman egentligen. Och det hänger ihop med vår förvaltningstradition. Men också att domaren bör ha ett svängrum när det gäller arbetsformer och handläggningstider. Och där så menar jag att det är lite konstigt hur det har blivit så att den här tolkningen av regeringsformen har blivit så snäv. Man kan till exempel läsa i Svea hovrätts jubileumsbok som kom här i våras en artikel av Barbro Thorblad som var tidigare generaldirektör för Domstolsverket som vet. Där hon skriver att det råder inte någon motsatsställning mellan den moderna chefsrollen och domarens självständighet. Men det är viktigt att inse vilka begränsningar som självständigheten medför respektive inte medför. Självständigheten gäller dömande och övrig tillämpning av rättsregler. I övrigt gäller samma regler för domare som för andra arbetstagare. Och det här tror jag är ett synsätt som genomsyrar domstolsvärlden idag. Sen medger de visserligen också att det kan vara bra att ha en viss frihet i yrket och sådär. För att till exempel man kan ha förtroendearbetstid och sådär. Fast man ska helst inte utnyttja den så mycket och så. För då blir det nog ineffektivt. Så det är bäst att någon chef ändå bestämmer när och hur man ska jobba, för då blir det bäst. Det där tror jag är ett synsätt som är väldigt vanligt. Lite mer drastiskt uttryck var ju en ännu tidigare chef för Domstolsverket som skrev i en artikel 2004
att när det gäller domstolskulturen är det viktigt att få loss domarna ur det intellektuella brottargrepp som vanföreställningen om den absoluta självständigheten innebär. Och det är ju rätt så bevingade ord i det här laget kanske. Men som har satt spår, skulle jag vilja påstå. Okej. Okay. Sammanfattningsvis då så skulle jag vilja säga att det är tydligt att de organisatoriska ramarna för den dömande verksamheten mycket väl kan ha följder för rättsskipningen och för domarnas uppfattning om sin egen yrkesroll och sina egna arbetsuppgifter. När det gäller uppfattning om lojaliteter och om sin egen självständighet också. Om domarnas lojalitet i ökande utsträckning då ska riktas mot chefer och organisationen Sveriges domstolar, som jag fortfarande inte riktigt har fattat vad det är för någonting, som sådan, snarare än mot yrkesuppgiften som den definieras av den dömande professionen eller av juristprofessionen i stort. Då har man till priset av den judiciella självständigheten åstadkommit en mer styrd och mer styrbart och därmed också deprofessionaliserad domarkår. Och det är ett problem för den svenska rättsstaten. Kanske inte nu. Vi är ju väldigt förtjusta i Sverige i pragmatiska lösningar och tänker ofta att det funkar ju och sådär och vi behöver inte tänka på så här jobbiga principer och så. Men faktum är att den konstitutionellt garanterade självständigheten inte är till för vardagen, den judiciella vardagen i första hand, utan den är till för att den ska hålla när det blir problem för domstolarna och den dömande verksamheten. Här kan man förstås från ledningshåll kanske komma med invändningen att det är domarkårens eget ansvar att slå vakt om sin integritet. Men visst fog kan man faktiskt hävda då att domarkåren har varit lite lam när det gäller att slå vakt om sin egen självständighet och att protestera mot de delar av strukturreformerna som de inte har ansett vara välkomna. Och sen är ju såklart också opinionen splittrad inom domarkåren inom en del av de här frågorna. Men av en profession som visserligen med goda skäl gör anspråk på konstitutionell särbehandling, inte för sin egen skull utan för rättsstatens, för samhällets skull, för demokratins skull, så bör man kunna kräva tillräckligt med rakryggat mod för att öppet invända mot de missförhållanden som man anser föreligger och inte bara knyta näven i byxfickan, för det duger inte. Men samhällsintresset av en domstolsorganisation som håller godtagbar konstitutionell kvalitet, det får ändå betraktas som så starkt att ansvaret för det inte kan läggas på domarkåren helt ensam. Det här är ju en samhällsangelägenhet, inte ett särartsintresse för domarkåren som det ju ibland framställs. Att den judiciella självständigheten skulle vara någon typ av privilegium som är mystiskt på något sätt och oberättigat. Sådär. Vad kan man då göra åt detta framgent, tro? Ja, för det första skulle jag då återigen vilja poängtera det att offentlig verksamhet kan inte konkurrera med lön i första hand. Och därför så kommer man aldrig att lyckas att göra lönen till ett rekryteringsargument för domare. Och därför är det ingen idé att ha individuell lönesättning egentligen, därför att det funkar inte som man har tänkt sig och det kommer aldrig att bli. Möjligen kan man kanske tänka sig att ha det när man får sin första anställning, men att den sedan räknas upp eller något sånt där. Och i sammanhanget där tycker jag att man kan fråga sig hur det kommer sig då att fortfarande finns andra små kategorier som inte har individuell lönesättning. Varför har justitieombudsmännen inte individuell lönesättning? Varför har statsråden inte individuell lönesättning? Och varför har inte riksrevisionen individuell lönesättning? Utan deras löner bestäms av en nämnd. Det tycker jag är en fråga som mycket väl kan ställa. Den är lika giltig för domarkåren som för de tre grupperna. En annan sak är detta med styrning och ledning då. Jag tror att det är rekryteringsmässigt kontraproduktivt att fokusera allt för mycket på styrning och ledning i den dömande verksamheten. Eftersom den offentliga verksamheten inte i första hand kan konkurrera med lön så måste det ju vara någonting annat man konkurrerar med. Och traditionellt sett så har det, inte bara för domarnas del utan även för andra yrken, varit friheten i yrket. Friheten som skapar kreativitet och som skapar arbetsglädje. Det är det som är det främsta rekryteringsargumentet, även för domarkåren. Och det ska man inte slarva bort nu och tillsätta grupper och hålla på och klia sig i huvudet. Och hur ska vi göra nu för att fixa detta? Lösningen finns väldigt nära till hands faktiskt. En annan ytterligare sak då, det gäller ju chefsrollen då, tror jag att man och det hänger också ihop med styrning och ledning, att man i större utsträckning måste ha chefen på lite mer armlängds avstånd och tona ner detta med behovet av styrning och ledning. Därför att jag är inte så säker på att
styrningen åstadkommer de effektivitetsvinster som man tror sig åstadkomma. Och det ser dessutom ur ett självständighetsperspektiv illa ut att chefen har stort inflytande över enskilda medarbetare. Även om inte chefen kan stå i marken och säga att du ska skriva så här i din dom, så är det allmänna utrymmet för domare i yrkesutövningen av betydelse för hur självständigheten uppfattas även av brukare och andra. Det måste ju se ut som att domarna är självständiga också. Den objektiva självständigheten vinner på att domarna har en större eget utrymme. Vi kan bara avslutningsvis ta en titt på hur det ser ut för andra yrkesgrupper. Vi har ju lärarkåren som det främsta exemplet i vårt samhälle, där vi fram till början av 90-talet hade en yrkeskår som var stark. Det var svårt att komma in på lärarprogrammet, det var attraktivt, inte så välbetalt, men de hade sina sommarlov och sådär. Och andra saker som gjorde att det var attraktivt att vara lärare i alla fall. Sen så bestämde sig någon för att det där med sommarlov och frihet och att man inte skulle kontrollera, det var ju dåligt. Och det måste kontrolleras och styras upp. Vi måste styra upp lärarnas arbetstid framför allt och så införa individuell lönesättning. Ja, vart har det tagit oss? Ingen vill bli lärare längre. De har inte fått särskilt mycket bättre betalt trots den individuella lönesättningen. Och skolan har stora problem helt enkelt. Läkarkåren har inte drabbats lika hårt. Där har vi också individuell lönesättning. Där har vi också en stark profession som, trots att det saknas då rättsliga och konstitutionella garantier och sådär, det behövs inte för dem, så finns det en helt annan styrka när det gäller förhållande till chefer och andra och till den politiska ledningen i landstingen och så. Och jag är lite rädd för att om man fortsätter på den inslagna vägen som den har sett ut hittills de senaste 15 åren, så är risken att man får en domarkår som är oattraktiv, deprofessionaliserad och dålig helt enkelt. Och det är inte bra för rättsstaten. Tack så mycket Olof, du tar emot verkligen. Ja. Ett par korta frågor då bara innan jag släpper upp panelen. Den här ökade kraven på effektivitet och snabbhet som finns i hela samhället och att folk inte ska behöva vänta länge på dom till exempel. Hur ska man tillgodose en sån kanske ändå rimlig förväntan om domarna själva ska bestämma hur verksamheten ska gå till? Ja, det är en mycket bra och berättigad fråga. Naturligtvis. Det kan jag ju säga då också att för 10-15 år sedan, då fanns det ju väldigt berättigade krav på att få fart på målanverkningen på sina håll, eftersom det var långa handläggningstider och att inte få en dom eller ett beslut i någorlunda tid, det är ju inte att det är ju så här, justice delayed is justice denied, det är ett klassiskt uttryck sådär. Det får inte ta för lång tid helt enkelt. Men jag är inte så säker på att styrning och ledning i nuläget är mer styrning och ledning är rätt sätt. För att om man får problem med rekryteringen till domaryrket på grund av att arbetssituationen är för pressad, ja, då får man ju knappast någon bättre målavverkning heller. Så hur ska man göra istället? Bra fråga. Jag tror faktiskt att domarkåren numera i alla fall är ansvarsfull nog att själva ta ansvar för avverkandet av mål. Även om man kanske då avvägningen mellan kvalitet och effektivitet kanske blir något annorlunda, men kvalitet är ju också viktigt här. Mm. Du har ju tittat bakåt i tiden också. Kan du identifiera någon tidpunkt där man kan säga att det fanns balans i meningen att domaryrket utövades med full så att säga, tillvaratagande av den professionella autonomin samtidigt som man mötte samhällets behov på snabbhet och effektivitet och rättssäkerhet? Nej, det kan jag inte säga. Jag kan inte påstå att jag kan identifiera någon sån särskild guldålder. Nej, ingen särskild guldålder alls. Det finns andra guldåldrar i andra avseenden. Men någonting som har slagit mig är faktiskt attityden inom domstolsväsendet. För en sak som jag också studerade i min avhandling var hur den nya regleringen av domstolsväsendet togs emot när man skrev propositionen till 1974 års regeringsform. Hur remissvaren hade sett ut då från utredningen som kom dessförinnan. Och då fick förslaget oerhört hård kritik av många domstolar och andra instanser också när det gäller
hur regleringen såg ut, att man var ointresserad av domstolsväsendet, att man har väldigt mycket fokus på detta med folksuveränitet och sådär. Men jag tror inte man skulle uttrycka sig så hårt om ett motsvarande förslag kom idag. Och det skulle jag vilja säga ändå tyder på en sorts en lägre svansföring, en försiktighet och kanske rent av en feghet på sina håll när det gäller de här frågorna. När du disputerade det nu 5 år sedan, vad fick du för reaktioner då? Jag antar att du lät lika tuff då. Ja, jag låter nog tuffare nu faktiskt. Men ja, jag fick väl inte så här så mycket reaktioner som jag disputerade på sommaren och alla hade gått på semester. Försvann liksom lite tomma intet. Men sen har jag faktiskt varit ute lite grann och föreläst och sådär. Och just reaktionen har ju varit som jag sa inledningsvis att många tycker att det är bra. Ja, i alla fall när det gäller enskilda domar och så. De känner igen sig helt enkelt. Ja, det är det. Okej, då tackar vi dig så länge och ber dig sätta dig, så ska vi få upp vår panel. Det är en synnerligen högavtalig samling då, som ni redan vet. Och de ska få ställa sig här, och för att göra det extra domstolslikt då, så har vi placerat dem precis som de brukar stå i rätten. Min åklagare, den här Kerstin Skarp till höger, och Anna Ramberg där borta, advokatsamfundsordförande, och sen domarna i mitten. Då kanske jag ska stå lite vid sidan om, för jag är ju generaldirektör. Ja. Jag är inte domare. Nej, men du får inte nu längre. Men ni i alla fall domare. Och då är det alltså Thomas Bull som är justitieråd i Högsta förvaltningsdomstolen och tidigare professor i konstitutionell rätt och för övrigt Olofs handledare. Och Marie Andersson som är, nu ska vi se, kammarrättspresident. Mm. Just det. Om vi börjar med det här professionsfrågan. Att professionaliteten har urholkat, eller autonomin har urholkat, så att detta är menligt för domarrollen, som Olof säger. Håller ni med om det? Vad säger, vad ska vi börja med? Marie kanske? Oj, vänta. Håller ni med Olof? Han är nu väldigt orolig alltså, för att domarnas autonomi, professionella autonomi urholkas. Ja, då har jag synpunkt på det. Ja. Du sa att vi var toppjurister. Jag, en av mina förebilder är Johan Hirschfeldt. Han har lett den här utredningen. Domarutnämningar och domstolsledning. Och här är han väldigt tydlig med att den här autonomin, självständigheten, den är till för de enskilda. Det är inte till för oss domare. Du säger gång på gång att vi ska inte bedömas av chefer, utan vi ska bedömas av våra kollegor. Det har jag svårt att se att det är kollegorna som ska betygsätta oss. Möjligen så kan det vara Thomas då som dissar oss domare. Men jag, för min del så finns vi domare till för våra parter. Och vårt oberoende till för att de ska få en bra och rättvis behandling i domstolen. Ja, var det svar på din fråga? Nej, men alltså, samtidigt har du läst en artikel av dig här där du beskriver att jobbet som domare man kan känna som i som Kalle Anka på julafton och tomtefar som stämplar okej i rumpan på dockan. Det låter ju inte jätteroligt. Nej, alltså det här har jag skrivit. Jag tycker att vi ska ha fler domare. Alltså, jag håller med vissa saker. Jag tycker att vi har för hårt tryck. Jag tycker verkligen att alla domare som jag har kommit i kontakt med är otroligt lojala. Vi är otroligt lojala med, vi får ju en viss mängd pengar från riksdagen och över regeringen och domstolsverket. Och vi är så lojala för att vi ska uppnå de mål som regeringen ställer upp för oss. Vi ska vara effektiva, vi ska vara rättssäkra. Och jag tycker inte, du sa att det där med rättssäkerhet, det var bara någon ploj eller vad du sa. En dekoration. Jag tycker det faktiskt är oförskämt mot våra domare. För jag tycker inte att de ser rättssäkerhet som en dekoration. Utan de är otroligt lojala. Men som många professioner, lärarna till exempel, så har vi ett hårt tryck på oss. Och det var det jag ville ta upp. Och jag tror att för att det ska bli bra för domarna så är det inte... Det kanske inte bara är mer pengar, utan man kan fundera på, jobbar vi på rätt sätt i domstolarna? Och det jag har skrivit om handlar om förvaltningsrätter. Vi bildades 2010, man slog ihop 23 länsrätter till 12 förvaltningsrätter. Då gjordes en utredning som sa att det var en lämplig personalmix, att det var
en domare, 3,5 föredragande eller handläggare och 0,9 domstolssekreterare. Det var bra. Då skulle vi vara effektiva. Och jag tror inte riktigt på det. Jag tror att vi ska ha en större andel domare. Jag tycker att handläggare också är jättebra, men åtminstone, jag har då varit lagman på förvaltningsrätt i Stockholm. Och här i Stockholm finns det jättemånga andra jobb. Vi har en stor personalomsättning. Självklart utan notarierna som ni bara är den kortare tid. Men också bland föredragande. Och då har ju domarjobbet på en sån domstol med så många handläggare lett till att ja, man är en arbetsledare och man är coach och man ska sätta betyg och man ska utveckla alla andra. Och det är de som sen ska göra jobbet. Och jag kan prata jättemycket. Nej, precis. Nej, jag ska avbryta det. Det blir lite splittrande. Men om vi säger så här då, för man funderar ju liksom, kan ni då skriva till exempel de domar ni vill så noggrant? Och Kerstin, du som har varit med länge, tycker du att domarna är lika välskrivna som förr? Absolut. Jag kan säga att jag läser inte lika mycket domar som jag gjorde förr i tiden. Men jag har noterat när jag läser domar nu för tiden. Det är ju så att alla domar har ju både, alla domar varken förr eller senare är ju alltid bra. Alla är ju precis lite olika kan man naturligtvis säga. Men jag tycker att de som jag läser när jag tänkte igenom det, tycker jag att de är fantastiskt väl uppbyggda nu för tiden. Och det måste vara något nytt sätt att skriva som inte jag riktigt kände igen när jag själv var mer aktiv åklagare och jag löste liksom mina egna, det som jag själv deltog, så tycker jag att de var mer olika. Nu tycker jag att man gör väldigt snyggt, man liksom spaltar upp det väldigt snyggt och man kan, om man ska göra som i mitt jobb nu där man kanske ska gå in och se om man ska klaga på någonting, man vill läsa en speciell del bara, så det är jättelätt att hitta i dem tycker jag. Så jag tycker att många domar faktiskt är mycket mer välskrivna än man var på min tid när man mer bara skrev upp det genom den sammantagna bedömningen och ingen har en aning om vad den sammantagna bedömningen var, utan nu tycker jag att man skriver upp det mycket tydligare. Jag tänkte faktiskt på det när jag först fick frågan, att jag har ingen riktig uppfattning om det, men så kom jag på att det har jag visst det. Jag tycker att de är som små romaner ibland nästan, att man har kapiteluppdelning och man talar om precis liksom vad frågorna berör. Så att jag tycker faktiskt att det verkar som domare har möjlighet att ägna sig åt det. Ann, som ser från partsidan, tycker du att domarna är som allt bättre romaner? Det är spännande. Först vill jag säga att jag tyckte det var väldigt intressant och tack för din inledning. Och jag läste den, inte hela, men bladade rätt omsorgsfullt i din avhandling när den kom ut. Jag är ju advokat som sagt, men jag är lite belastad i den meningen att jag satt med i den här 2003 års eller 4 års domarutredning och sen sitter jag ju också i domarnämnden. Men jag måste nog säga att från principiella utgångspunkter så kan man givetvis anföra det som Olof gör. Men mitt intryck är nog inte att det som du beskriver, jag skulle nog vilja säga tvärtom. Jag tror det har att göra med den tradition som vi har. Alltså vi har en tradition i Sverige där det har varit, som du nämnde, myndigheter och domstolar har varit lite ihopblandade. Och vi har ju en tradition som skiljer sig väsentligt väsensskilt ifrån många andra länder. Och jag tror att man måste också acceptera det, att vi lever liksom med olika traditioner. Och jag tror att det kan fungera. Och jag tror att det fungerar i Sverige väl. Jag tror att det är viktigt att man slår ihop domstolarna till exempel, om man vill attrahera unga människor. Det var en nödvändighet för att kunna få liksom fungerande enheter. Och domarna lever ju faktiskt, de lever ju inte på en separat ö i samhället. De är ju en del av samhället och måste ju kunna tillgodose de krav som finns anledning att ställa, som medborgarna kan ställa. Och då tror jag det var nödvändigt, hur tråkigt det ens är av liksom lokalpolitisk karaktär, att man lägger ner små domstolar, för det är det. Men jag tror att det var en absolut nödvändig förutsättning. Och jag vänder mig också mot det där att individuell lönesättning skulle påverka domarnas oberoende. Alltså domarna är ju... Vi kommer till det senare. Då är svaret på din fråga om det var långa romaner. Då vill jag säga att jag tycker domarna är mycket bättre, mycket mer pedagogiska. Och jag delar din uppfattning där. Om det var det du frågade mig om. Ja, det var det jag frågade. Nej, men alltså det här att det skulle ha blivit liksom mer upphackat eller mer tråkigt eller mer snabb hastverk helt enkelt. Det tycker inte jag man kan säga. Nej. Jag tycker det finns otroligt mycket duktiga domare. Alltså. Mm. Och sen finns det inom alla yrkesgrupper
personer som är mer eller mindre duktiga. Men man måste ju ändå säga att svenska domare går ju... Nu har vi gjort inlett en öppen domarbana. Och det är bra, tycker jag, ur det perspektivet som bland annat Olof inledde med. Därför det kommer in lite annat, lite andra tankar, så att säga. Och det leder kanske också till att domarna blir lite mer aktivistiska. Det kan man se i Högsta domstolen till exempel. Man kan ha olika uppfattningar om det, men för egen del tycker jag det är bra. För där är man ju inte så ängslig av sig. Och domare ska inte vara ängsliga av sig. Men svenska domare har av tradition inte varit så aktivistiska. Man kan titta på lagprövning till exempel. Det har ju varit en viss försiktighet, om jag tycker så, med vilken man har närmat sig den skyldigheten som man faktiskt haft under lång tid. Men det tror jag har att göra med den här traditionen. Jag tror att den håller på att förändras till det bättre, om man nu ska lägga någon värdering där. Det är intressant, det går ju ett helt annat håll om du säger att domarna blir bättre eller domarna är aktivister och så vidare. Thomas Bull, vad säger du? Ja, jag var ju Olofs handledare, ja. Så jag var djupt involverad i det här forskningsprojektet, förstår ni. Och det var... Men principiellt? Ja, men jag vill ändå backa några bandet lite då. När man pratar om professioner och professionsautonomi så talar man ju ofta om yrkeskårer eller grupper där man då av olika historiska skäl har kommit att låta den här gruppen, historiska och praktiska och andra skäl, kommit att låta den här gruppen utforma sitt eget arbete efter gruppens egna värderingar. Det är liksom svårt att tänka sig att någon annan än en läkare ska bedöma om läkaren har gjort rätt eller fel. Det är liksom knepigt i vart fall. Man kan säga, patienten dog och den yttersta kritiken. Men det är ändå... Om man ska tänka sig att någon ska utvärdera och diskutera vad som är rätt och fel eller vad som är bra och dåligt, ett väl utfört arbete, så måste det vara någon som har den här bakgrunden. Annars så är det svårt att liksom säga det. Sen kan man lägga kvantitativa effektivitetsaspekter på det, men det som New Public Management handlar om och som vi har sett svepa över hela den offentliga sektorn, det är att den typen av synpunkter har kommit att väga väldigt tungt. Inte minst mot bakgrund av just ett problem att den offentliga sektorn var jävligt ineffektiv. Och det fanns en begränsad mängd pengar. Efter 70-talet så började liksom statskassan gå ner och man började fundera på hur ska vi hantera det här. Så professionerna kom på sätt och vis under en dubbel press någon gång på 70-talet. Från vänstern så sågs de som eliter som stängde ute andra och som hade liksom ett oberättigat elitistiskt inflytande över sin... Vad är demokratin i det? Att läkarna bestämmer själva hur vad som är bra. De är någon jäkla... Och så från höger så kom det kritik om att de är ineffektiva, dyra, vi får inte value for money. Och under den här pressen så har nästan samtliga professioner och professionsliknande grupper tappat i autonomi. De har tappat i förmåga att själva säga vad som är bra och inte, bestämma över innehållet i sitt eget arbete och så vidare. Och vad som är bra och dåligt med det är naturligtvis en sorts... Det är en politisk värdering, om man tycker det är bra och dåligt. Man ska bara vara medveten om att en anledning till varför man har gett professionell autonomi av tradition har ju varit att man dels har trott att det är svårt för någon annan att, så att säga, bestämma innehållet och kvaliteten. Och för det andra att man har tänkt sig, och många gånger tror jag också fått, ut mer av professionen när man har gett dem autonomi än om man har gjort det liksom. Om man har gjort dem till fabriksarbetare. Mm. Det tror jag liksom är en viktig syn. Komma ihåg det. Men det är ju inget, det är ju inget givet i att man ska sitta och vara lat på domstolar. Det är liksom inte okej. Okay. Nej, men om vi alltså, har det blivit tråkigare och mer ofritt att vara domare? Det är jag helt fel person att svara på. Eftersom jag sitter i högsta instans och där vi jobbar på ett helt annat sätt. Okay. Då låter vi generaldirektören försvara den frågan. Har du blivit tråkigare? Jag skämtade lite här att jag sa att jag flyttade. Men jag är ju generaldirektör då sedan drygt 3 månader tillbaka. Men jag vill ju då ändå säga det, även om de flesta kanske känner till det. Att jag har varit domare i många år och jag har varit domstolschef i många år. Ja, du ser det. Därför jag satt där. Ja, precis. Det var inte helt fel. Alltså om det har blivit mer ofritt och tråkigt. Jag tror att domarna tycker lite olika om detta. För det är så också att det är ju från domarkåren som det också har drivits under årens lopp. En renodling av domarrollen. Där man ansåg att man från domstolschefer och från domare att man satt för mycket och gjorde saker som annan personal kunde göra. Och att domarna skulle mer koncentrera sig på det där den mest kvalificerade arbetskraften krävdes. Nämligen i själva dömandet, i själva domskrivandet.
Bland annat den här renodlingen har nog å andra sidan också då lett till att många tycker att det har blivit mer ofritt och tråkigt. Det har blivit mer av förhandlingar. Man sitter mer uppbunden i de olika förhandlingarna, i föredragningar och mer koncentrerad. Man har tappat lite grann helheten över målhanteringen. Så det är ju så att säga nackdelen med detta. Men, och den här frågan tycker jag är jätteintressant att diskutera, därför att den är mycket mer djuplodande än vad kanske inledningen gav uttryck för, att det är svart eller vitt. Utan här sker ju en ständig utveckling som har att göra med domstolarnas yttre organisation, men också domstolarnas inre organisation. Lite grann som en pendel. Förut hade vi rotlar, och sen så var det blev det omodernt. Och då skulle det bli stora beredningsorganisationer. Och det fanns för- och nackdelar med, och nu är vi på väg. Nu är vi på väg liksom att moderera någonstans lite grann i mitten. Sen skulle jag gärna vilja, om jag bara får passa på. För jag vill också stämma in i det att det Olof tar upp idag, det som vi diskuterar, det innehåller ju en mängd jätteintressanta saker. Men jag har inte riktigt, naturligen då som generaldirektör för Domstolsverket, samma utgångsperspektiv som du gav uttryck för. Och om jag får säga det, så den bild du målade upp, också i förhållande till domarna, ger ju en bild av domare som är lydiga, underdåniga och inte vågar säga sin uppfattning. Och jag vet inte om du har det på något sätt vetenskapligt belagt att det är så. Jag har inte vetenskapligt belagt att jag tycker att egentligen, mitt intryck är mer att det är tvärtom. Men det är ändå min känsla liksom, när jag, kollegor som jag stött på, när jag har varit med och rekryterat och alla jag träffat under årets lopp, så är de flesta är väldigt stolta över sitt yrke och just över självständigheten och över den och ansvarsfulla och ödmjuka inför den maktpåliggande roll som man har. Och det är ju viktigt att värna. Och sen skulle jag säga det att när det gäller det här med New Public Management, som ju, det är en intressant utveckling. Och jag tror, precis som både Olof och Tovas inne på, att det är nyttigt att man nu liksom tar nya tag. Och då vet vi för övrigt att den nya regeringen genom civilministern har ju särskilt visat ett intresse för detta. Och för övrigt Stefan Löfven också. Nu sitter inte kvar. Kanske snart en gamla regering. Ja, men kanske gör det i en annan kombination. Kanske. Men vill jag säga, det handlar ju, såvitt jag förstår, jag är inte så jätteinsatt i detta. Problematiken är ju mer tydlig inom välfärdssektorn, inom lärarkåren, än just hos domstolarna. Inom domstolarna kan vi bevara den här professionens autonomi, tror jag, i mycket högre utsträckning. Därför att vi har grundlagsskyddet. Därför att det finns den här grundmurade uppfattningen hos domarna och också hos domstolscheferna. Kom ihåg att det faktiskt är så att alla som är chefer över ordinarie domare är också själva domare. Vilket jag tror är en viktig faktor att inte glömma bort. Både när det gäller, när man pratar om styrning och individuell lönesättning och så är det ju så ju att de som gör detta arbete är ju också normalt till och med utövande domare. Vi ska prata om det här med rekrytering. En sak som har hänt de senaste åren, det var det här med extern adjunktion som Ann var inne på. Det kom för några år sedan man skulle få in externa jurister från till exempel Skatteverket eller akademin och så vidare. Sen kom det en dom i Högsta domstolen i somras, tror jag, som ändrade förutsättningarna, kanske. En tjänstledig åklagare som var adjungerad hovrättsdomare just i enlighet med den här reformen, hon förklarades jävlig för att hon var åklagare. Vad tycker du om det här beslutet, Kerstin? Jag tycker mycket om beslutet, men jag tycker inte om det, men jag tycker om det. Nej, men jag tycker att den har två, för det första så tycker jag om många, jag tycker att det finns en skiljaktig mening i den domen som faktiskt talar om att åklagaren nog är kompetenta att liksom avgöra och att hålla isär sina roller. Och jag delar helt den uppfattningen. Jag tycker faktiskt att det är en väldigt konstig syn på åklagare att man inte ska förstå att när man kliver in som adjungerande ledamot i hovrätten som det har rört sig om då, att man faktiskt har en annan roll. Och jag tror heller inte att det finns någon som helst någon oro för att en åklagare alltid håller på sin åklagarkollega. Tvärtom skulle jag vilja säga att vi är ungefär 800-900 åklagare, med någonstans med 800-900 åklagare i Sverige. Jag tror att de flesta, om du skulle lägga fram ett mål, så skulle de flesta ha olika uppfattningar om hur man skulle hantera det här målet.
Jag kan säga själv nu när jag börjar jobba liksom med, jag har ingen, kanske en åklagare, när jag jobbar med tillsyn och sånt där, så kan jag känna att jag kan bli jättestörd över åklagare på något sätt, därför att jag blir så besviken. Alltså jag blir besviken över att om jag, så man liksom, jag vet ju hur man skulle göra på något sätt, och när jag ser att någon har gjort fel, då blir man lite besviken på något sätt. Så jag tror inte alls att åklagare är liksom, alltid går hållet med sin kollega. Så jag tycker att det är en ganska tråkig syn på åklagare, och att man inte riktigt har förstått kanske våran professionalism. Sen tycker jag för du tyckte att det var bra i princip. Jag tyckte alltså, att man kunde det. Jag tyckte det var jättebra, och alla, alltså man fick domstolen, och jag har förstått att domstolen tyckte det var bra, för de fick ju in en annan kompetens hur man kunde se, hur man bevisvärderade, hur man såg på brottmål, och vi fick tillbaka personer som hade en helt annan kompetens också då, som hade sett hur domare, även om vi har gjort det som notarier, så är ju det tag tillbaka. Sen är det ju verkligen, även jag är ju med i domarnämnden, och det var ju verkligen en fördel att man kunde liksom se att den här personen har ju prövat på det i varje fall och vet vad det handlar om. Nu är det väl en del åklagare som på egen liksom kompetens klarar sig att bli domare, därför man jobbar väldigt länge som domare, man kanske har lite bredare bakgrund innan också, så att man kan ändå komma in. Men jag menar, det finns ju ibland, vi ska inte avslöja hur vi pratar in i en nämnd, jag tror inte att jag säger för mycket om man säger liksom att den här personen skulle behöva någonting mer liksom. Vad ska man få det nu? Hur ska man nu kunna pröva på? Så att jag tycker att det är en brist för mycket. Vad säger du, Ann, som kommer från andra parter? Jag tycker att alltså, den här domen har ju förorsakat problem. Men jag delar inte Kerstins, som är väldigt klok, men så här delar jag inte hennes bedömning. För att det handlar ju inte om huruvida åklagarna kan förhålla sig till sin uppgift på ett riktigt sätt eller inte. Utan det handlar ju om hur det uppfattas av allmänheten. Och då ska man kanske möjligen också komma ihåg att Högsta förvaltningsdomstolen i ett avgörande tidigare intog samma uppfattning, dock inte rörande en åklagare utan rörande en person från Skatteverket. Och där är det liksom självklart att, tycker jag, för det är en person som har lydnadsplikt mot sina arbetsgivare. Och så det tycker jag, det var väl kanske inte ens kontroversiellt. Men när det gäller vad som skiljer med åklagaren, så är ju det att åklagaren är ju en egen myndighet, så att säga, förväntas vara rådligt. Men jag tycker att det var ett riktigt beslut. Just då det beslutet med. Ja, jag tyckte att det var, bägge besluten tycker jag var riktiga. Det får dessvärre tråkiga konsekvenser också för andra. Därför att sen när man tolkar det här beslutet, så säger man ju att då måste man göra samma bedömning när det gäller till exempel advokater som håller på med miljömål, eller när det handlar om advokater som alltid företräder målsägaren. Och så. Det är ju logisk följd av det hela. Och då kan man säga, då sätter man lite det här utmärkta systemet med adjunktion möter problem. Därför att för hovrätterna så är det ju givetvis inte, det är ju inte lika allvarligt för kammarrätter och för att göra så himla mycket mål, men måltyper. Men för hovrätterna så är det klart att det är ju inte så intressant att släppa in en åklagare som ska sitta i ett jättekomplicerat tvistemål, kan man säga. Det är ingen, det kanske inte är det. Ja. Glädje för domstolen. Nej. Vad säger du, Martin? För det här var ju sättet att få in nya. Jo, det är precis som flera är inne på. Det får stora konsekvenser. Nu tycker jag utifrån det ansvarsområde som jag har att huvudperspektivet är ju inte, så att säga, vikten av att tillföra kompetens till hovrätten. Att det ska vara glädje för hovrätten att få åklagare. Utan det är ju perspektivet den öppna domarbanan. Rekryteringsperspektivet. Och här har ju, jag menar, den öppna domarbanan har ju varit verklighet ett antal år. Det har hängt samman med de diskussioner som var för ett antal år sedan, där man ju rent av tänkte sig att lägga ner den traditionella domarutbildningen. Vi var ju ganska nära att göra det faktiskt. Det gjorde man inte, men man skar ner ganska kraftigt antalet fiskalsplatser, och numera finns det färre assessorer också. Och det finns naturligtvis en massa yttre skäl till också, tycker jag, varför det är värdefullt att i ökad utsträckning få in kompetens från andra yrkesprofessioner. Och då har ju det här med adjunktion varit ett bra redskap. Det har varit ett redskap för att, så att säga, också i domstolarna och domarnämnden kunna få en bekräftelse av att det här är en person som är lämplig. Men det har också ju haft den betydelsen att åklagare, advokater och andra har kunnat prova på och själva känna, är det här någonting som jag skulle vilja vara intresserad av eller inte? Och om det nu, det stryps ju inte helt, men det är klart att det inte är så jätteattraktivt även om hovrätterna skulle säga ja, för åklagare kanske går in och bara bedömer ett tvistemål. Men jag vet faktiskt att man i andra hovrätter runt om i landet funderar på detta, därför att man är jättebekymrad, för nu blockeras en viktig rekryteringsväg in till domstolarna. Och de enkäter som ni har gjort om det här visar ju också att
folk som testade det här tyckte jättemycket om det och var, ja, var väldigt positiva. Ja. Thomas? Ja, jag tycker det är så intressant med den här diskussionen, för den illustrerar så väl det en sak som Olof sa, nämligen hur vi i Sverige är så svaga för pragmatiska argument och tycker att principiella argument är ju bra, men det är ju så praktiskt ändå. Och jag håller med Anne och även mina egna kollegor att det här var nog ett problem. Om man tittar på det från den tilltalades eller den skattskyldiges eller så synpunkt, så är det ett problem, och det är väldigt synd att det är så. Det vore väldigt bra, och det går att ordna ibland i vissa avseenden, men sen tror jag att det visar att öppenheten för principiella argument har ökat i det svenska rättsväsendet under senare tid. Det är någonting som är trevligt. Maria, ja, men jag håller med där. Jag kan ju förstå också det, just en åklagare som sitter som domare, att utifrån, även om jag förstår att det inte är så. Det är inte mycket tid på åklagare. Nej. Men det som är glädjande för oss som jobbar i förvaltningsdomstol, det är att, och för många andra som vill komma och testa på hur jag jobbar i domstol, är ju att vi på kammarrätterna kan fortsätta. Därför att vi har 500 måltyper, och vi har till exempel en skattekonsult har haft inne. Hon har då inte jobbat med skattemål. Det som är tråkigt för henne, det har ju varit att hon får inte visa sig duktig. Hon måste ju jobba med allting annat. Och så blir det för åklagarna också. Ska de sitta med tvistemål, så hur ska de kunna visa att de är duktiga och få ett domarjobb? Det kanske är det som gör att de inte riktigt vill. Men vi är vana vid det, och på vår sida så funkar det bra. Vi kommer fortsätta med Martin, du sa ju tidigare att det här med att få in mer specialiserad personal eller andra kunskap, att det var ett underordnat argument, om jag förstod dig rätt tidigare, att mer handlade om att domarbanan ska vara öppen för alla snarare. När det gäller extern adjunktion så tycker jag att det är väldigt viktigare det som handlar om möjligheten att skapa en rekryteringsbas för den öppna domarbanan. Det är viktigare än hovrätternas eller kammarrätternas behov av att få en speciell expertkompetens. Det tycker jag. Men då kommer man till nästa fråga. Alltså, är det inte så att det blir ganska svårt att döma? Att saker har blivit mer komplexa i samhället, det man ska ta sig an? Ja, just det. Jag hade ett litet inspel där jag tänkte man kunde prata om det. Jag råkade läsa en bok för ett tag sedan, jag gör det ibland, fortfarande. Som skrev något av en amerikansk domare och före detta professor som heter Posner, Richard Posner. Han är rätt känd och har fyllt 80 nu. Han har skrivit en bok förra året som heter Reflections on Judging. Och han hade några poänger som, det var väldigt amerikanskt förstås, men det var några poänger som jag tyckte var av intresse också för en svensk och europeisk publik som han tar fram där. Och en handlar om hur han tycker att allting blir mer komplext att vara domare. Han blev utnämnd till domare 1981, tror jag, av Reagan eller något sånt där. Ja. Sen så har han då jobbat och jobbar fortfarande. För de har ju sån här on good behavior, sitter ju de där. Så länge man beter sig väl så får man jobba. Han säger någonstans att det som skiljer att arbeta idag som domare mot när han utnämndes och under 90-talet, det är att det har blivit så mycket komplexare frågor. Både det som sker i samhället är komplexare, juridiken är komplexare, den teknologi eller de sociala sammanhang som man ska liksom hantera juridiskt, de är svårare och mer komplexa än förr. Och hans slutsats av det där har varit, och det kan knyta till vi pratade om domskäl tidigare, att det ställs ännu högre krav idag på en domare att skriva, och då kommer han intressant fram till att skriva enkelt. Att skriva enkla domskäl, lättbegripliga, inte hamna i jargong, tekniskt byråkratiskt språk, eller om man så vill vetenskaplig jargong som man kan hamna i och använda liksom svåra ord som gör att det liksom blir ogenomträngligt i domstolen. För då liksom ökar man komplexiteten ett snäpp till som domare. Så att det ställs ett höga krav på oss domare idag och i framtiden när det gäller att skriva domskäl. Om de sen ska vara långa eller korta eller som romaner eller mera snärtiga essäer, det kan man fundera på. Men att det finns en stor utmaning här att jobba med, det tror jag är en intressant iakttagelse som han gör där. Du har berättat för mig att du vid ett tillfälle blev tvungen att bli expert på hästallergi i din verksamhet. Ja, just det. Det är också sådär grejer som man kan tänka sig, att det finns ju mycket kunskap där ute. Och det är ju något som man får fundera över när man sitter som domare. Hur mycket man kan ta in och vad man i så fall kan använda den kunskapen till. Men jag hade för länge sedan
när jag var adjungerad på kammarrätten. Jag är sån där, ja, du vet, som det. Blev hooked efter en adjunktion. Men jag kom ju som tur var. Precis. Jag trivdes jättebra. Men det var ju nytt för mig och sådär. Så att då hade jag ett mål som handlade om hästallergi. Och det går ju att skaffa sig väldigt mycket kunskaper själv numera. Det är ju en stor skillnad mot förr när man kunde liksom inte komma åt kunskap. Nu kan man hitta de två ledande avhandlingarna från SLU om hästallergi. De ligger ute på internet. Då kan man läsa dem och säga, ja, vad är det vetenskapliga läget på hur långt hästallergen liksom reagerar för den som är allergiker? Det är intressant. Alltså, behövs det mer specialister bland dem? Eller mer specialistkunskaper på hästallergi eller EU? Eller hästallergi genetik. Vet jag inte. Men jag tror att jag delar uppfattningen hos den här domaren som du redogör för. Mig, ja. Det är ju oerhört vi lever i en komplex värld. Mm. Och jag tror att det finns ett ökat behov av specialisering eller fördjupade kunskaper eller vad man nu vill kalla det för. Hos domarna idag, därför att det är inte bra om det är så att ombuden är högt specialiserade och så sitter domarna och kan ingenting om just det ämnesområdet. Och då vet jag att jag kränker alla domare, säger det, för då säger alla domare att det är en teknik och det kan man hantera. Men så är det inte. Så är det. Nej, det är inte så. Och det vet alla som... Det fungerar inte på det viset. Det finns vissa områden och vissa typer av mål som vi givetvis ser på det viset. Men att väldigt komplicerade skattemål eller väldigt komplicerade. Jag tänker bara prata utifrån. Ja, jag bara lyfter mitt stora engagemang i denna fråga. Nej, men min uppfattning är absolut bestämt och av flera skäl. Dels därför att av kunskapsskäl, men de ska heller inte vara liksom i underkant kunskapsmässigt, tycker jag. Det tycker jag är fel. Sen skulle jag säga något annat, men nu glömde jag bort det bara för det. Det är bra med mer specialkunskaper. Ja, det är bra. Men sen så ska det också finnas ett... Alltså, det är både och. Mm. Man får inte vara riktigt så smal. Och nu är det ju liksom... Domare går ju runt och så. Men det krävs en vi ställer mycket större krav på domarna idag. Och då vill jag säga, anknyta till det här med att skriva domar. Jag måste säga att där läggs det ner ett väldigt stort arbete inom domstolarna på domskrivning. Det måste jag säga, det är väldigt ambitiöst och det har också blivit otroligt mycket bättre. Martin? Nej, men alltså, det här med specialisering har ju flera olika dimensioner. Och jag tolkar dig som om drar man det till sin spets så måste vi till att börja med lägga ner alla små tingsrätter. Ja, men nu börjar det sådär. Jo, men det måste vi göra. Där sitter 3-4 domar. Hur ska du kunna specialisera dig där? Där ska det utövas liksom en verksamhet. Absolut. Så då måste man i så fall så att säga ta någon slags ställning till överhuvudtaget. Vad är det för domstolar vi har? Vi kanske ska ha särskilda brottmålsdomstolar och särskilda tingsrätter och vi ska... För, nej, ni är ju så uppdelade. Ja, du har ju föreslagit en massa saker här om dagen också. 500 så, olika då, ja. Till alla era måltyper. Så att, men den diskussionen är ju för sig intressant, men kanske inte sådär jättereell just nu. Men sen finns det ju en annan aspekt på det här. Det är attraktiviteten i domaryrket. Hur säkrar vi så att säga möjligheterna för domare, framförallt kanske underrätt, att känna att domartjänstgöringen är attraktiv också efter 5, 10, 15 år. Idag blir många ordinarie domare redan en bra bit under 40. Det finns mycket att säga om den saken också. Men det bidrar till att man är visserligen glad och stolt och känner sig märkvärdig för att man har blivit ordinarie domare. Men man kanske inte tänker sig att nu sitter jag här som rådman och har samma syssel som resten av livet. Mm. Och då skulle ju specialisering kunna vara en möjlighet. Och det finns ju också ett liggande förslag på det hos regeringen men som också visar på... svårigheter. Ni har startat din företrädare antar jag, eller någon domstolsakademin vidareutbildningar. Är det inte just sådana typer av kurser ni skulle kunna erbjuda? Jo, det görs ju också. Erbjuds bra med kurser. Jag tror att domstolsakademin som institution var ett snilledrag att inrätta den, och den har ju sin väldigt tydliga självständighet också i förhållande till domstolsverket. Annat än när det gäller budgethanteringen. Men när det gäller innehållet i utbudet. Och det är väl min uppfattning att det har slagit väldigt väl ut bland domare och också bland de som vill bli domare. För en ursprunglig tanke var ju att just för att fånga upp de som så att säga, hade en jurister som kom från en annan bakgrund än den traditionella domarutbildningen, att de skulle egentligen erbjudas en
tror det var en utbildning på ett år eller så innan man egentligen gick i, så att säga, i skarpt läge. Mm. Så det var ju mycket, det tillkom ju mycket just för en hantering av en öppna domarbana. Nu har det förändrats, men det är fortfarande en viktig... Hur var det, ville du säga någonting om detta, Kerstin? Nej, jag skulle bara säga att jag tycker att det är ett litet, apropå vad ni har sagt, och egentligen har kanske sagt en hel del, att jag tycker att det är lite problematiskt på hur man ska förhålla sig där med specialisering. Mm. Visst är det samhället mycket krångligare, men tycker jag just hästallergi skulle nog kanske klara av att lära mig, men det vet jag inte. Men det finns väldigt mycket krångliga saker, och vi har ju vissa specialiseringar. Vi har ju inom miljö och mark och miljö har ni, och inom skattemål har man kanske inte längre, säger jag, drar på den. Migrationsdomstolar. Ja. Ja, men alltså skatten, nu tänkte jag på eko, alltså jag tänkte på brott, jag tänkte skattemål har ju hela du, men jag tänkte nu på ekobrott, men i varje fall, så det är klart att det behövs viss specialisering, men jag tror att man måste vara väldigt försiktig med den, för plötsligt, var ska man dra gränsen? Jag tror att hur tråkigt, nu ska jag göra mig lite mer populär och säga att jag tror att man måste förlita sig på att domare faktiskt kan på något sätt avgöra principerna, för att jag brukar säga lite raljant, ska man plötsligt bli expert på hembränningsapparater. Alltså jag menar, vi har ju sådana mål också. Vi har trafikmål, vi har väldigt mycket. Och trafikmål är ju jättekomplicerade nu med väldigt mycket EU-rätt och liknande. Var ska man liksom dra gränsen? Man pratar väldigt ofta om relationsmål. Vi har ju vissa åklagare som jobbar med det. Men ska vi ha relationsmål så domar? Jag tycker det känns liksom väldigt att vi kommer väldigt mycket in på väldigt smala områden som kan bli lite farliga på något sätt i slutändan. Ja, det var, jag kanske skulle sätta med mig, så att alla viftar här. Så att jag tänkte bara ta rygg på dig här, för jag har också tänkt att det är någonting lite konstigt eller problematiskt med den här idén om att ha specialiserade domare. Det låter ju jäkligt bra, men jag tänker mig att det är väldigt svårt att vara mer specialiserad än de parter som uppträder framför rätten många gånger. De har ju väldigt starka incitament, om de är skattejurister på advokatbyrå eller de är brottmålsadvokater, att vara oerhört bra på det de gör och kommer att vara det. De jobbar bara med sådana frågor. Och ska man liksom vara domare som bara gör det, det tror jag inte kommer att fungera rent praktiskt. Mm. Så det liksom ligger lite i domarrollen att liksom, det är ju okej. Okay. Det är ni som ska övertyga mig om att ni har rätt. Mm. Och jag kan juridik. Och jag har bra omdöme. Det är de två grejer jag har med mig. Liksom. Jag kan juridik och har gott omdöme. Nu får ni köra här och se vad ni säger. Och det är väl liksom... Sen tycker jag ändå, jag tycker det Martin säger där, det är någonting som är bestickande i att säga att okej, om du ska jobba 20 år så du måste kunna utvecklas och du måste kunna fördjupa dig och du måste kunna göra andra saker. Och där har den här kursutbuden och det finns, och då kommer jag tillbaka till Postner igen, jag tror också det finns en så här, ska du begripa stora mål om tillstånd utav sån här tele, då måste du begripa teknologin bakom det här, vad är det de säger, varför gör de så här, vad är det de vill. Och då måste du helt plötsligt förstå lite naturvetenskap. Så du behöver vidareutbilda dig och utveckla dig och sådär. Så det är betydelsefullt, men jag är inte säker på att specialiseringen där meningen att vi ska ha sådana domare i vägen att gå. Maria Sandberg. Jag tänkte bara kort säga att jag tror absolut att det behövs specialisering på vissa områden. Till exempel skatteområdet, jag är precis ute. Därför att det krävs en systemförståelse. Men det är helt orimligt att tro. I Sverige har vi 14 000 mål på förvaltningsrätterna. Skatteverket, de har ju miljontals med beslut och de kan verkligen specialisera sig. Ja, jag hörde igår att PwC har 300 anställda skattekonsulter. Alltså det är stor skillnad. En som bara hade en enda skattedomstol i Sverige så skulle det inte gå att ha den här specialiseringen. Så att, men absolut så gör man ett bättre jobb på ett sådant område. Det finns många sådana områden. Offentlig upphandling måste man också ha en systemförståelse, sekretess och så. Men man kan inte ha det på allt. Ann ville tillföra. Ja, men vi verkar vara helt överens. Men jag ska ta ett annat exempel då. Det är ju så att våra domstolar, de man uttalar om, inte förvaltningsdomstolarna, håller på att utvecklas till rena brottmålsdomstolar. Eller väldigt mycket brottmål i alla fall. Och vad man missar är ju tvistemålen. Och det anknyter lite grann till det här med specialiseringen. För vad man ser är ju faktiskt att näringslivet idag, de väljer ju skiljeförfarande istället för att gå till allmän domstol. Och det tycker jag är väldigt synd. Alltså det är någonting som är skadligt för att vi får inte fram några bra prejudikat. Och den utvecklingen, om den fortgår, det blir liksom en moment 22 på något sätt. Och det är ju ett uttryck för att man inte riktigt tror på att domstolarna klarar av det här.
Nu påstår inte jag att man inte gör det, men man har liksom inte resurser och tid att ta de här stora målen och kan inte de här komplicerade målen. Och då blir det istället ett skiljeförfarande. Och där har man möjlighet att se till att man får de domare som är specialiserade på de här områdena. Och då tycker jag att man ska faktiskt inte vara så fin så att man säger att vi kan allt och vi tänker verkligen inte bry oss om det här. För att jag tycker att av hänsyn till den rättssökande allmänheten i form av företag och andra, liksom av principiella skäl, så tycker jag det är viktigt att vi får behålla de målen i de allmänna domstolarna och att inte allting sker i skiljeförfaranden. Skiljeförfaranden är jättebra som ett alternativ, men det är synd om det tar över helt och hållet. Nu har vi pratat ganska mycket om själva innehållet i uppgiften och hur den kan bli också intressantare och vad domstolarna kan behöva och så. Och nu ska vi ta den här frågan som ni har huggit på hela tiden. Jag håller till mig lite där. Lönesättningen, chefsrollen och oberoendet. Och då pläderade ju Olof här mot de individuella lönerna, förespråkade att lönen ska sättas av en nämnd, i alla fall längre bort. Och huvudargumentet var att man ska skydda domarnas oberoende helt enkelt. Så nu får ni som de goda jurister ni är plädera i tur och ordning i denna svåra fråga. Vi börjar med dig då, Thomas. Ja. Jag bara skämtar med det eftersom vi följde ordningen. Ja, alltså jag tycker nog att det är lite problematiskt med det där med individuella lönesättningen. Jag kan förstå, jag tror det finns flera liksom skäl för än de Olof nämnde. Han nämnde ju framförallt rekryteringsskälet. Jag tror också det finns en del lednings, liksom man vill belöna goda medarbetare och då så tänker man att det är ett av sätten att göra det. Man kan nog ge folk ett större tjänsterum också, man kan liksom, jag vet inte riktigt vad man kan göra. Men det har funnits liksom, tror jag, inom domstolsvärlden ett behov av att säga hur ska jag kunna belöna dem som gör ett bra jobb. Och då måste man kunna göra det, känner man. Och då är det här ett val. Så det är inte bara rekrytering utan också liksom, personalvård eller visa goda exempel eller sådär. Och det. Men jag tror att det är, och så, när det här började så var det ju ganska kul på sätt och vis, fast ändå, för då sa man ju, ja, man skulle ju, om jag fattade hela rätt, nu får ni protestera, så var det så här, ja, man ska sätta individuella löner, men man får inte bedöma den dömande verksamheten. Det är liksom, ja, så allt som inte är viktigt är liksom lönegrundande, men det viktiga, det ska vi inte titta på, för det skulle störa självständigheten i dömandet. Och så, men nu har man liksom svängt och säger ja, men det går nog att titta också på så att säga, kvaliteten i vad du gör och hur mycket du liksom bidrar till verksamheten. Så. Och det kan man göra fast det inte skulle hota självständigheten ändå. Då. Och på ett sätt tycker jag det är logiskt och riktigt. Det första var jättekonstigt. Men det är klart att det blir också, då tror jag det också blir känsligt. För då handlar det ju om att någon ytterst sett ska säga liksom att hör du Thomas, du skriver ju inte särskilt bra domar alltså. Nu får du skärpa det här. Alltså, du får 300 spänn i år. Så är det med det. Därför att, så får du kolla, skärpa det nästa år. Skriva, jobba lite bättre och sådär. För att jag tycker du inte lever upp till kraven riktigt. Det blir mitt budskap som chef till dig. Och det är ju, ja, jag tycker det finns ett problem med det. Liksom, visar vi relationer med chef eller självständig domare. Sen kan man ju naturligtvis ta till sig det där med att om man får väldigt många domare ändrade eller sådär, så är det någonting som är problematiskt kanske i hur man resonerar i vart fall. Men den principiella invändningen är fortsatt tung. Alltså. Ja, jag tycker faktiskt att den är det. Och jag tycker det finns en till invändning som är lite, jag inte riktigt vet hur man ska hantera. Men det blir ju någonting lite lurigt om man säger så här att, och här har vi tingsrätten med kanske inte så liten som den Martin sa, med tre domare, men med sju domare eller något sådär. Eller förvaltningsrätten. Och så säger jag, vilken domare fick vi nu då? Ja, vi fick ju Thomas här då. Han är den sämst betalda domaren på domstolen. Han ska ta mitt mål, döma i min vårdnadstvist eller min skattetvist. Så det får jag den sämst betalda domaren. Undrar varför han har sämst betalt? Känns det här bra? Jag skulle vilja ha en annan domare. Och jag tycker det finns ett problem där också som jag inte är bekväm med. Vad säger Kerstin då som skulle ha fått börja? Alltså jag tycker att den här, för mig känns den här lite, jag vet inte vad jag ska säga. Vi har ju lite samma problematik med åklagarna. Vi har ju självständiga åklagare som inte kan tala om vilka beslut de ska fatta exakt. Men vi är ju en myndighet som kan liksom mer styra regler och vi har inte oavsettliga åklagare som domare är. Jag tycker domare har en väldigt stark ställning i och med att de faktiskt har sin fullmakt och är oavsettliga.
Sen tycker jag lite som Anna var inne på här, att vi måste tänka lite på medborgarna också. Vi kan inte bara liksom, jag måste gå tillbaka lite här. Mm. Domare kan liksom inte leva i sitt egen värld och bara liksom, man måste vara med i hur samhället förändras lite och tänka också som sagt på att man faktiskt är till för några. Men ja, jag tycker om individuell lönesättning, så tycker jag att den liksom känns rätt självklar. Alltså inbillar jag mig, nu är inte jag domare, jag har inte jobbat i domstol, ska jag verkligen poängtera. Men på något sätt så känns det väldigt konstigt. Ska den som inte gör någonting kunna få liksom lika mycket som den som gör mer? Folk jobbar olika, en del lägger mer tid på arbete. En del liksom gör väldigt mycket för arbetsplatsen. Ska inte det belönas på något sätt? Det tycker jag skulle kännas rätt tungt faktiskt. För det är alltid så att det är den som inte skulle få så bra som kanske vill vara utan individuell lönesättning. Men den som är bra kanske vill ha individuell lönesättning. Det är ju ganska enkelt egentligen. Och sen tycker inte jag, jag tycker själv, jag vet att jag pratar helt emot vad du sa egentligen nu, men jag tycker liksom att att det här att man är självständig i sin domarroll, det är inte samma sak för att man inte kan styra lite över liksom administrationen. Det är inte samma sak att hur du skriver din dom, hur du bedömer den här, hur du liksom sätter ut det. Det är inte samma sak som att man kanske har en enhetlig linje hur man expar domare, eller att det ser likadant ut om man bor i Skanör som man bor, när det har man i domstolen, man bor i Malmö som att man bor i Luleå. Det tycker jag liksom, det har ingenting med självständiga domarrollen att göra. Jag tycker att man inte behöver vara så himla rädd liksom att dela lite på det administrativa och det självständiga själva dömande. Mm. Okay, och sen så det var någonting jag skulle säga som är helt förlumen nu, men det var, jo, jag tror inte alls det här, för vi har ju också samma sak hos oss. Vi har ju en individuell lönesättning. Jag tror inte det finns en enda allmänhet som tittar att den lägst betalda åklagare är den som kommer att ta mitt mål. Jag tror man har noll koll på det. Och jag tror inte att det är det man tittar på faktiskt. Så att, och jag tror inte tvärtom heller. Oj vad bra. Jo, man kan nog känna sig glad att man har fått en bra åklagare. Men då är det för att den åklagaren är bra. Och det kan möjligtvis kombinera med en hög lön. Men det vet man inte, skulle jag vilja säga. Så det tror jag inte man ska vara rädd för. Okej, individuella lönesättningen alltså i båset. Vad säger advokaten? Jag tycker, om jag börjar i en annan ända. För du inledde med chefskapet. Så tycker jag att det är nödvändigt att man lägger vikt i chefskapet. Idag är domstolarna så stora. Och det är självklart att den som ska vara lagman i en stor domstol, och i prövet är mindre också, eller chefsrådman på Stockholms tingsrätt, där vi inte bara är man 35 personer eller något sånt där. Det är ju en stor 40. Alltså det ställer krav på ledarskap. Och om vi inte skulle titta på det, det tycker jag vore allvarligt faktiskt. Utan, och det tycker jag inte inskränker domarens självständighet. När man sen kommer till det här att individuella löner, det är principiellt egentligen helt fel. Från principiella utgångspunkter är det fel. Det är svårt att liksom egentligen säga något annat. Men då blir jag oprincipiell. Och då blir jag sådär, så att jag tycker ändå att det finns inget argument som egentligen i sak talar emot det, tycker jag. Därför att bortsett från själva principen. För att domare är ändå hela tiden, vad heter de som mäts de av sina överordnade. Hela domarutbildningen går ut på att de får betyg från ting, från assessorstid och fiskalstid och you name it. Och det ser vi ju i domarnämnden. Om det skulle vara så att man är så vansinnigt osjälvständig som domare, så att man bara för att man ska bli utsatt för den här individuella lönesättningen, det är lite svårt att se i ljuset av alla andra prövningar som en person i domstolsväsendet blir utsatt för och hela tiden bedömd. I offentligheten dessutom, som är mycket, mycket värre än vad det är om man har fått 300 kronor mer i månaden eller inte, tror jag. Och sen så är jag nog av uppfattningen att jag återkommer till den rättssökande allmänheten faktiskt, att har, tycker jag, rimliga krav att ställa att domstolarna sköts på ett professionellt sätt. Då kan man liksom inte luta sig tillbaka och säga att man är så extremt oberoende och självständig så man kan inte liksom inordna sig i någon struktur. Det måste man vara beredd att göra också som domare. Mm. Vad säger Marie? Sen har vi generaldirektören sist. Jag står och funderar på om jag får säga det här, men jag gör det. Mm. Alltså, jag som många andra domstolschefer, det är ju faktiskt att domarna ska ha höga löner. Jag säger det. Men jag i alla fall tycker ju att det är ett väldigt viktigt jobb och ja, det är bra om man kan få upp lönerna. Och jag kom ju från privat verksamhet när jag gick in och blev domare, och för mig kändes det alldeles
konstigt när jag fick höra att domarna inte ville ha individuella löner. För hur ska man då få upp dem? Det är i alla fall min ingång i den frågan. Och jag tror att jag inte är den enda. Utan jag tror att det är flera som tycker att det här är en viktig roll. Och därför så vi ska hänga med på tåget när andra får. Vi har alltså Thomas som står för den konstitutionella. Ja, men alltså, nu var det början. För sen så tycker jag, det här konstitutionella tycker jag är intressant. Och då tänker jag bara så här. Men vad vill då de där enskilda människorna, de som betalar skatt och andra, vad vill de? Och de som har mål i våra domstolar, är de bekymrade över att vi har individuella löner? Alltså, det tror inte jag. Och så sa du så här att ska en domstolschef, om det nu var, eller en lönesättare, kunna säga åt den att du ska skriva bättre domar? Och då tycker jag att de ska inte kunna säga så att du ska döma så här. Men om det handlar om kanske just det att skriva mer enkla och läsbara domar så att parterna förstår, då vill väl de enskilda också det. Alltså vi har sånt inifrån perspektiv hela tiden. Vad tycker vi är bra? Men jag tycker att det är skattebetalarna och medborgarna, vi måste tänka på vad de vill. Och så. Får jag bara snabbt replikera? Jag tycker definitivt att en domstolschef skulle kunna, eller en kollega också för den delen, säga, hör du, jag tycker du skriver väldigt kortfattat och sådär. Man kan prata med varandra om kvaliteten i det man gör när man är domare. Det tycker jag man kan. Och det ska man våga. Men vad jag är lite osäker på är om man ska använda det som lönegrundande verktyg. Därför att det kan leda till att människor anpassar sig till att göra saker som de egentligen inte själva står för, men som de tror chefen gillar. Det tror jag liksom själva idén med att ha individuell lönesättning, det är att göra något som jag tror att uppskattas av den som sätter min lön. Och att det inte behöver vara bra. Det är väl därför liksom man konstitutionellt sett brukar tycka att det är ett problem. Att det kan leda till anpasslighet. Då tar vi arbetsgivarens synpunkt. Generalinkom. Nej, men alltså komplexiteten i frågan tycker jag är ganska bra belyst egentligen. Och det behöver inte upprepa. Det finns ju en grundläggande principfråga. Och i det gällande avtalet mellan arbetsgivare och Jusek så tror jag att det uttrycks som att man ska inte få sätta lön i förhållande till domare tillämpning av en rättsregel. Ungefär så är det uttryckt. Vilket ju i och för sig måste betyda att det där exemplet du hade om att man har fått många ändrade domar, det var väl inte världens bästa exempel. Utan det ska man väl inte få. Men mot den här principen som ju faktiskt finns, och då kan man säga att det kommer hålla sig i den principen, så finns det ju ändå liksom ett starkt verksamhetsbehov som ni också har varit inne på. Det har ju att göra med faktiskt att det är så att vid sidan om det rent tillämpande av rättsregeln så är ju domaren en del på en arbetsplats. Domaren är en person som är arbetsledare, har många arbetsledande funktioner. Domaren har utbildningsansvar i förhållande till yngre jurister. En domare, precis som andra människor på en arbetsplats, förväntas ta del av arbetsmiljöaspekter, förväntas vara på ett eller annat sätt delaktig i den gemensamma verksamhetsutvecklingen. Om det då handlar om att man tillsammans med andra kollegor på jobbet diskuterar rutiner i målhanteringen eller beredningsformer på så att säga, den egna avdelningen, enheten. Det kan vara en mängd olika saker. Och de här aspekterna finns det starka skäl för, tycker jag, att kunna hantera eller värdera genom en individuell lönesättning. Och många domare efterfrågar det idag också. Så vi har ju kommit en bit ifrån det som du mycket riktigt inledde med, Thomas, nämligen då vi kunde säga sådär att den som hade tagit på sig att vara biblioteksansvarig fick 2000 kronor mer i månaden än de andra. Och det är väl en utveckling, för nu har vi ett avtal som arbetsgivaren och Jusek har arbetat fram. Och vi har faktiskt haft individuell lönesättning ganska länge i olika former under hela 2000-talet, och det har varit en utveckling dit vi har kommit där vi är nu. Och jag tror att det är så att när man håller på med individuell lönesättning överhuvudtaget så måste det, ska det funka, och det gäller väl alla arbetsplatser, så måste det måste få verka fram lite grann. Och både den som är chef och den som är medarbetare i någon form måste vänja sig vid det. För ska det funka så krävs det också ett stort ansvar på de som är chefer i domstolarna att kunna förklara vilka kriterier som finns. Tanken är ju att det faktiskt ska grundas i ett medarbetarsamtal som sedan avslutas sitt lönesättande samtal och så vidare. Så det här är liksom en ganska lång process, och den blir inte bra omedelbart. Och sen vill jag bara säga det också, att
Det finns ju faktiskt i avtalet med Jusek ett antal olika hängslen och livremmar. Och en sån är ju att parterna har ju bestämt att inrätta en gemensamt sammansatt nämnd. Det är tanken är att man ska föra frågor för det fall det visar sig att i domstolarna så har man använt det här, den individuella lönesättningen på liksom ett otillbörligt sätt, att det kränker det självständiga dömandet. Där har vi inte hamnat ännu. Det är ju glädjande, för det kan ju i alla fall tolkas som att det inte har varit något sådant fall. Men... Nu har vi ju inte den fackliga parten på scen här, men alltså, ni säger ju först att principen är jätteviktig, fast ja, en närliggande fråga då är det här med lönens nivå, och då är det så att snittlönen för obefordrade domare är 59 151 kronor i år. Rådman är nästan exakt detsamma. Biträdande respektive vice chefsåklagare har 62 000. Och som jag har förstått det så är det här ungefär jämförbara kategorier. Ska man inte jämföra ordinarie domare med specialiståklagare snarare? Ja, det undrar jag också lite. För uppfattningen på obefordrade åklagare och om du säger rådmän så ligger rådmän mycket, mycket högre. Och, än en obefordrad åklagare? Ja. Mm. Okej, men om vi säger jag ställer den... Men däremot specialist kommer man upp på vicechef, men då har man ju chefsansvar så att det är lite skillnad. Så jag tycker inte riktigt vad man kan jämföra på det sättet. Ja. Men om jag ställer frågan så här, den förenkla frågan på statsvetare, vi vill förenkla det så mycket som möjligt så vi ska klara av det. Men om man då ställer frågan, är det okej att domaren är den till exempel lägst betalda aktören i rättssalen? Upp med en hand som tycker det. Nej, nej. Domaren är inte den lägst betalda aktören i rättssalen. Utan, minst högst. Nej, då ska jag bara tala om, för i rättssalen så är det tre personer. Och det är dom eller personer med parter, det är dom och tre... roller, aktörer. Mm. Det är åklagaren i brottmåltalen, det är åklagaren och det är domaren och sen är advokaten. Och då är det med undantag för de här gigantiska målen med några kända advokater som är, så är det så att advokaterna, de är nämligen de sämst betalda om du tittar på, det visar all statistik. Men du skrattar, men det finns det liksom inte. Nej, inte du, men... jag skrattar för att jag tittar på Elisabeth. Ja, men alltså det är faktiskt så. Jag vill bara säga det så att man inte tror att det är domaren som är den sämst betalda. För det är nämligen ett problem. Men Olof var inne på det här och jag tycker det är ju viktigt att domaren har en bra lön i förhållande till andra juristkategorier. Då ska man kanske ändå inte jämföra sig med dem på den privata marknaden, för där skiljer sig förhållandena väldigt mycket. Men om man jämför med andra i offentlig sektor och om man jämför med åklagare och så. Tycker du domarna ska ha mer betalt än åklagare? Nej, jag tycker att de ska ha en bra lön. Ja, men det förstår jag. Facket antecknar här, en bra lön. Bra lön ska de ha. Affärsjuristernas medellön för övrigt är 59 448, nästan exakt. Men de uppträder sällan i brottmål. Mm. Okay. Jo, men nu finns det ju annat än brottmål i domstolarna. Jo, men åklagarna brukar väl inte uppträda sig i brottmål? Nej, tack för lov. Vi måste strax sluta här så jag kan kyla ner er med att berätta om en annan profession, nämligen lärarna. 1967 så sattes riksdagsledamöternas arvode i nivå med gymnasielärare. Idag tjänar riksdagsledamöter 61 000 kronor och en gymnasielärare 29 000 kronor. Ja. Jag skulle vilja att Olof kom upp och ungefär bara en minut för att bara helt kort säga någonting om vad alla dessa kloka jurister har sagt. Du får inte svara bara en sån. Just det. Ja, det blir mycket. Jag har fått en del stryk här ju, så att det är svårt att bemöta allting riktigt. Men en sak jag skulle hänga upp på kanske lite grann, så är det väl det här med den här missuppfattningen om att Jag har aldrig sagt att domare inte ska ha en stolt yrkeskår, eller att man inte ska vara stolt över yrket, eller att domstolarna, eller den judiciella självständigheten, inte till för medborgarna. Det är klart att det är till för medborgarna. Däremot så finns det en återkommande grej som, varje gång man pratar om den här grejen, så är det så här: ja, självständigheten är ju inte till för att domarna ska få spela golf på arbetstid. Och jag är väldigt trött på det här påståendet om att domare är lata, för det kommer också faktiskt upp ibland. Domare är en mycket flitig och yrkeskategori och väldigt lojal. Och tyvärr så är väl lojaliteten lite av problemet här, att man inte vågar säga ifrån och sånt. Som. När det gäller den individuella lönesättningen så tog jag mest upp den ur ett rekryteringsperspektiv. Jag tror inte att det är lönesättningen som är avgörande för rekryteringsfrågan här. Vi har inte pratat så mycket om rekrytering egentligen av domare här. Så att den grejen har ju inte riktigt kommit upp där. Och sen så skulle, och för att återkomma då till medborgarperspektivet, så är jag...
Jag tycker, om man nu får gå till vara lite hård där, för tycker jag ibland att chefer generellt och ledningar för myndigheter och så har en tendens att göra sig till språkrör för vad som är medborgarnas behov. Och jag menar att det är inte nödvändigtvis så att chefer och myndighetsledningar och statliga myndigheter kan uttolka liksom medborgarnas behov bättre än någon annan egentligen. Så att jag har lite svårt att se den direkta kopplingen mellan medborgarnytta och individuell lönesättning som du lade fram här. Tack så mycket. Då är det strax att sluta. Medan det bärs fram saker här så kan jag skicka med ytterligare då ett ord, nämligen det här som jag hittade. En god och beskedlig domare är bättre än god lag, ty han kan alltid laga efter lägligheten. Lars Petrus. Det här rök rätt staten. Tack så hemskt mycket. Här kommer... Tack för att ni kom hit. Tack.